Genom åren har tittarna fått se kända svenska artister äta middag tillsammans och bjuda på uppskattade tolkningar av varandras hitlåtar. Programmet spelas in på pensionatet Grå Gåsen på Gotland. En av årets deltagare är sångerskan Daniela Rattana, som förra året fick en Grammis för Årets pop. Nu har flera månader gått sedan inspelningen. Då Daniela Rattana gästar Kristoffer Triums podcast, Värvet, berättar hon att hon inte trivdes på inspelningen av tittarfavoriten. Det var mycket värre än vad jag hade kunnat föreställa mig, säger hon i podcasten. Enligt Daniela präglades en stor del av inspelningen av sömnbrist. Artisterna kom sig inte i säng förrän klockan 2 på natten, och redan vid 07 var det dags att stiga upp igen för att fortsätta. Och en stor del av programmet utgörs av att artisterna sitter och äter och pratar, något som sångerskan beskriver som hennes största panik. Det var ändå en frisk blandning av människor, vi kom från helt olika platser, helt olika åldrar. Ibland var det folk som sa lite grejer som för mig lät helt sjukt. Det kanske var saker som inte var så, PK, lite sexism, lite så. Daniela går inte in på vad som sagts, men säger att hon försökte rädda upp situationen. När vi satt runt bordet ville jag rädda dem, såklart. För vi är med på TV, så jag sitter och skrattar åt saker som jag som privatperson kanske hade reagerat på, säger hon i podden. Daniela var en av artisterna som kom in light senare i programmet. Det bidrog till att hon under inspelningen kände sig utanför och ogillad av de övriga deltagarna, säger hon i podden. Jag tror inte de gillade mig så mycket, säger hon och fortsätter. Jag kom ihåg att jag bara ville att det skulle vara över när jag ställde mig och började sjunga. Det är så jag minns det i alla fall, men det kanske är värre i mitt minne än vad det var, säger hon. Men hon säger ändå att produktionen var jättebra, och att hon är glad att hon fick frågan om att vara med. Det kan man inte ta för givet, och jag är nöjd och stolt med mina covers. Martin Nygren, TV4, S exekutiva producent, har bemött kritiken i ett mejl till Aftonbladet. Vi tar ansvar för produktionen. Var och en av artisterna måste ta ansvar för det de uttrycker, skriver han till tidningen. Thank you.
Thank you.